Yes. Då har folket talt. Stämmen är talt upp. Och med en knepen seier så blir det safari-checksen som stack av den uka här. Det här blir fält. Sant, det blir fält. Mm. Uansett, jag är en man av min ord. Så här får du safari-checks för en hundrings. Åh. Oh. Hejsan, och välkommen tillbaka till Sett på smaken. Nu följer vi av åtta episoder med sunnhet och lite, kan du säga, saltare smaker. Så det är på tid att ta ett steg tillbaka till det söta liv och checka om det är möjligt att bli mätt på Safari Checks. För en hundrings. Safari Checks är ju en norsk klassiker, tror jag. Så för en hundrings fick vi 5 packar. Det är mer checks än jag någon gång har ätit, så igen så är det här en potentiellt fel videofilm. Men vi driver ju folkupplysning här på kanalen, så om det är någon som ska äta 5 packar safari checks, så är det i alla fall han karen här. Nu har jag lagit så pass länge i mathyllan min nere att madammen har väl gått igenom behållningen 3 gånger och etterfyllt. Så nu är det på tide att sätta en streck på hela casen och få det väck. Då gjenstår det egentligen bara så. Blir den mätt på safari-checks? På en hundrings? Jag vet inte, men jag har en misstanke. Så hur det ska gå, det får du se nu. Snurrfilm. Yes! Safari-checks. På en hundrings. 1, 2, 3, 5 packa. Det här är en del checks. Vi har det som vanligt på McDonalds serveringsbrettet mitt. Den kommer gått med. Och idag har vi backup i form av Vegan Power. Också känt som mandelmjölk, för det är dock som inte är invid i den jargongen helt ändå. Mjölk och kex är ju en winning combo, så det här ser jag fram till. I hvert fall de kanske 2 första packarna här. Det har jag ingen misstanke om att det kan vara all right. Efter det så har jag ingen misstanke om att det inte blir så jävla kul längre. Vi har 2 katter här idag, så de driver rumstelar runt. I tillegg har vi med oss en timer här, för jag tänkte att jag ska introducera en nytt, kan man säga, begränsning på så här videon här då, så det inte drar ut i det oändliga. Vi kan införa en timmes tidsbegränsning, så bli en mätt på Safari Checks för en hundrings på under en timme. Det finner vi ut. Very soon. Det är lite kedligt att se på det här i pakkeform. Så jag tänker vi gör som GIF-larna. GIF-videon länkar jag säkert här uppe, hvis du inte har sett den. Check it out. Det är vi bara att packa ut kexen. Och smäller jag upp på brettet för att göra lite mer appetizing. Jesus. Har du sett så många safari kex till en person för? Det här blir spännande. Måste hälla upp lite mjölk också. Vi kan börja med en alldeles så liten skål för herrmåltiden här. Vad är det jag har bit mig ut på här? Yes, yes. Skål. För det är som lurer. Kalorierna smäller vi upp här. Jag har misstanke om att det är för massa som vanligt. But let's go. En cookie. Det kan ta sig tid. Oreo är läkehumör, så han har funnit toppen på mandelmjölken. Jag må ärlig inrömma att jag tror faktiskt Safari Checks är något som tronar högast. Det var ju en period där jag drev med och prövde att renovera uppskrifter på det här, men jag tror att det gick tillbaka bara ganska chappt. För all del, Oreo Checks tronar ju ganska högt upp och men Safari Checks, that's where it's at though. Kan checks dock lika bäst? Kommentera gärna. Jag ska bli i alla fall lite sliten i käven av det här. Holy shit. Katten har klart och kilt läken sin under möbelmangel. Så är det när du korkar på oss. Det
skjerp deg. Det er ikke bare Pepsi som har skjerp ting. Oreo har skjerp seg også. Her kommer en smaksutmattelse, er det det heter? Denne smaken blir du lei kjapt, tenker jeg. Her er en del kjeks igjen. Hver staben har tre kjeks i seng. Her på is. Det blir bare mer og mer katter i huset. Det satt jeg i halsen. Enkelte folk sverger til å dykke sånne kjeks i melk. Er det noe godt da? Vi får prøve å finne ut. Ja, det er jo enklere å tygge i hvert fall. Men jeg synes det mister litt av smaken hvis du dynker det. Kjøp i dag. Ja. I'm sorry, cat. Nei, men det må være inne, skjønner du. Sånn at minst den plager hun, ikke meg. Ja. Er du fornøyd? Vi hadde tenkt at allerede kom til det steget der Safari Checks ikke er spesielt godt lenger, så dette her ser ikke så veldig bra ut. Som igjen demonstrert her da. Du får en del mat for en hundrings i Norge. Jeg vil ikke kunne påstå at vi er så forferdelig høy kost. Når du får et helt brett med safari cookies for under 100 kroner. Jeg tror jeg skal gå over til å dunke litt allikevel. Time for a flavor change. McDonald's brett. McDonald's serviett. Yes! Noen ganger trenger en rett og slett litt ekstra vegan power. Gi meg styrke. Da har jeg i hvert fall kurert meg for trangen for å ete Safari Checks på en god stund. Dere trodde jeg skulle ete den der. Psyk! Brrrr! Hadde Safari Checks vært litt dyrere, så kunne det gått lett. Da hadde vi bare fått 4 pakker for en hundrings. Det hadde gått, men det her er jeg skeptisk til. Så her har vi 9, 18. Den smaken her blir ufattelig eller fort lei av. Hvis jeg et opp de 5 checksene her, så har vi 4 pakker. Vi har det for å ha det som et midlertidig mål. Den blir jo ikke mett av det greiene her. Den blir bare kvar. Og ufattelig lei smaken. Jeg tror egentlig at så døypende serien er rom til kvalm for en hundrings.
Jeg tror dessertmagen er begynt å bli full nå. Men middagmagen har ikke åpnet seg engang. Hvis det er noen spør, jeg vil ikke anbefale å ete safari-kjeks for 100 kroner. Det er et eller annet med enkelte smaker, altså. Hele kroppen er bare sier nei, slutt med det her. Dette må jeg rett og slett melde pass på. 40 minutter på 4 pakker safari-kjeks. Den femte pakken, den det er ikke snakk om. Åh. Yes. Vi har i hvert fall svaret på spørsmålet. Blir en mett på safari-kjeks for en hundrings? Ja, du blir mett på safari-kjeks. Men som alltid med disse søte utfordringene, jeg lærer jo aldri. Så kunne jeg godt tenkt meg noe skikkelig middagsmat nå. Men den gangen ei. Det blir spennende å se hvordan magen takler det her. Det er jo også egentlig en interessant opplevelse. Flere ideer til ting jeg kan teste å bli mett for en hundrings. Kommenter gjerne. Ikke glem å like videoen og abonner på kanalen, så sjås vi neste uke. Takk for meg.